Tjena! I dagens vlogg ska jag presentera en del av Team Pirata. Jag har Fredo, såklart, min högra hand och ska jag säga, han står för ordningen, ordning och reda. Jag kör inte så mycket, jag går ut och så möter vi honom. Häng med! Hallå Fredo! Du, den stora bilen då? Ja. Ja. Jag tyckte jag kände igen det. Ja, fin. Vi kör. Jämfört med allt annat så. Men egentligen, du kan tänka dem lite hårdare egentligen i anslaget. Mm. Så. Ganska liksom distinkt på det här sättet så. Var det så du menar med SUS-4? Mm. Ja, precis. Ja. Ja, vad gör du? Försöker spela och prata samtidigt, det kommer aldrig gå. Så att, testa lite ljud nu inför en schysst inspelning.